Okay, everyone, let's do this shit! Jeg heter Peder Flakstad Johansen, og jeg synger og spiller rytmegitarra i Sparrow. Jeg heter Altmar Kristiansson, bassister. Jeg heter David Lamag Jakobsen, jeg spiller trommer i Sparrow. Jeg begynner i at lustet med Tallika da jeg var litt styrer som er inspirasjonen til meg til å begynne å spille tone-like, og at røyne å få samla en bølg, komme opp på køyre, og så jo David har vært vinner i Nekvar, hvordan er det nå? Det er 15 år aldri. Og alltid spalt sammen. Han spalt trommer, jeg spalt på støvbänkar och så som är en gitarr i munnen och tar vi blir äldre så tar vi helt över fjör så ringde jag henne för David och spurgade hej du ska få jamma jag finns ju en gitarr och spalade. Två chanser jamma Metallica Entertainment och From the Belt så det som vi dåligt spela. Så samlas vi och han kom för att börja spela. Brandon kom så på i och så igen så kortade vi då vante hej onkel så hjälpte jag kunde ligga vi att spela bass sånt i mitten så kom Otmar boy så sitter det högst så ju mig han kom vi i fjör en för back ta sommar börjar alltid den första festivalen nu sommar börjar alltid ta sig via onta och härifrån har vi kors då alltså runt spalt och chancher och runt komma runt över och det vi gick helt okej alltså så vi börjar alltså så vi kommer samman och som fyra ranger som får över i bulten. Vi får det. Konserterna i utlandet där har varit brutala. That's what it's called! Still alive! It's about growing old, listening to metal, and being hardcore as fuck! Första touren som vi får han kickar vi då för i november 2016. Så vi får till Whiskey A Go Go ligger i Kalifornien, Los Angeles. Här spelade vi två shows. Så vi spelade först var vi headliner där första kvällen spelade en timme och några minuter. Och följt om det väl så här var det synd folk att börja vi den första dagen av spelet så hade vi en dag paus och in Venice Beach slappa jag och det också med att då så sist konserten som vi spelade hon var på tal det larmar illa. Här kommer redan en folk alltså tar promotern som är jag whisky tar att få det och ölen som kommer till och konsert så det hade nämligen varit något snack som var det första kvällen. Och det så drassarna rycker vi vin och vi ser och så tar vi vår liver det är lite när vi har spelat så får nästan allt folk nu ut att det är ta in bälten folk på scen och så vi hade stjål show där kvällen och vi får alla hem och gå och trösta där är of course man ser så är det syndra diskussion långt i mitten så har man väl växlunch man saknar släppa hem och vi är det syndra på tal emot corner men alla är det akkurat som batchar så var det vi var hemma och i 2 månader så en månad faktiskt så får vi det till Tyskland spelade vi i Traunstein det ligger bak vid München ligger och tätt på Salzburg och så det var väldigt stort mittelland köra och här var vi spelade 2 konserter en blev avlust på grund av väckre det var en open air konsert det är lust men vi bättre om att komma åter i juni och amerikanerna så sporten vi kunde komma åter men det hade inte i år vi har 2 affärer vi har några andra projekt i körande. Alltså Outland är det mera vi på att det kommer mera fram om i golven att man det förr när här vi spalt en konsert i den så redan ner att folk går så redan gick fram för mitt i faktiskt att det är benchen för att vara mittpunkt i golven och så inte långt så tror jag nog snägt in och ta komma där fram och
just Sean Flowsland, men att motor i Amerika är det capping om förständigt främst. Alde tar ju hinner för en spela konsert. Så vi tar för mer på inlir. Tar vi det tror eller lepa fram och headbanga. Men det är bara sån vi där kunde vara 100% ärlig. Spela till tonlike för du älskar tonlike eller är det för att skåra damer? Om på hjärta, fan. Totalt väl. Så det är press på mig på ett nu, men okej. Märta slam ordentligt väl att spela tonlike. Men jag spelar pass, jag kan precis, så det räcker inte mot damer. Så jag måste bara säga för tonlike. alltså jag hade David var det väl att jag bränner för att spela tonlike och det är inte damerna i min tillfälle det är älskar att spela tonlike. Jag har spelat tonlike sen every button och damerna det är plus med tonlike inte som vi bränner mest för eller så hade vi just såna på sjur vi har släppt i utanlanda för jag cappingar och wishtest vi då till att tonlike bränner som vi bränner för det här vi släpper vara det som vi virkelig vilja och här som man inte ska fortälja och när det är skævt. Damer är dejliga. Men alltså tonliken bättre.